Åh, hej! Välkommen tillbaka till min kanal, till min målerikanal här där vi målar och försöker inte ha så mycket krav. Jag försöker inspirera lite igen. Ibland tycker jag att, eller inte bara ibland, jämt tycker jag att det är kul att få paket. Få paket menar jag att jag beställer, köper för egna pengar. Det här är ju ingenting som är sponsrat på något vis, utan jag köper allting själv. Jag har köpt förut en gång och nu har jag beställt igen några färger ifrån ett företag, eller företag, men en kvinna i Tyskland som gör hemmagjorda fina akvarellfärger som märket heter Hidden Color. Och jag tyckte det är kul ibland att testa såna här hemmagjorda. Någon som liksom inte är massproducerad som Winsor & Newton och Daniel Smith och de här. Utan liksom i mindre skala. Hon gör dem alltså i Tyskland och han gör dem, handpackar och allting. Och det brukar vara väldigt fint. Jag har, tror jag, 5 färger halvkoppar redan. Och nu har jag köpt några som inte är liksom grundfärger utan lite annat. Som jag tänkte komplettera med, så tänkte jag testa de här färgerna. Jag tänkte riva upp den här, men då ser ni så dåligt. Så att vi ses i målerirummet istället, så öppnar vi där. Nu har vi kommit till målarrummet och här tror jag ni ser bättre. Det är inte jättebilliga färger. Varje en kostar, där ska vi se, jag måste ha någonting att ta upp. 92 kronor och det är halvkoppar. Så att, och med frakt så gick det här paketet på 466 kronor. Så det är ju ganska dyra. Och det är 4 halvkoppar den här gången. Tjusigt. Jag tar upp alltihopa och så. Oj, så här vackert har jag nog aldrig fått ett paket. Shit. Till och med lagt i liksom en. Och vad är det här? Är det te också? Nej, vad kul. Ja. Sånt här tycker jag om. Oj, det var ännu vackert packat än förra gången. Det är prov på någon färg som heter Komorebi. Okej. Och det här är ju färgerna. Och det var det här jag minns att det var som smågodisar. Så, om vi ska titta liksom på det här, de är fint och bra märkta. Jag kan tycka att namnen på de här skulle kanske ha fått vara lite större. Men man ska väl kanske inte ha så dålig syn som jag har fått. Men kanske lite tydligare där. Men annars tycker jag att de är väldigt och ser liksom lite så här naturliga, jättesnyggt. Det står inte vilka pigment hon har använt. Men det gör det oftast inte av de här som är hemmagjorda, om man säger. Det är väldigt sällan som det är utskrivet på förpackningarna. Färgerna är fyllda. Alla utom dry flower kan jag tycka. Den är väl faktiskt att man skulle. Nästan, den är inte riktigt upp till kanten. Men de andra är fyllda. Vissa går strax ovanför kanten. Vad jag mindes av dem förut. Här har jag dem som jag köpt förut. Så gick
De allra flesta gick faktiskt bra långt över kanten liksom. Men det är ingenting som stör. Jättekul att få en extra ett extra prov med på köpet också. Undrar, jag ska kolla om hon har bytt koppar sen sist. Och gjort tydligare namn på dem. Men annars är ju kopparna, nej, de är lite mindre faktiskt. De ser aningen mindre. Det kan vara synvilla, men de ser aningen mindre ut, kanske. Det är markant typ av. De ser lite brungrå ut. Vad är, det är lite grön, neutral grön. Den där var himla vacker, himla fin. Den påminner lite grann om den Rembrandt som jag testade. Jag gör en... spridas. Nu är det här en baksida av en målning så att man får ha det i åtanke. Oj vad mycket vatten det blev där då. Börjar vi med dry flower. Dry flower. Den är, det måste vara vitt i den färgen tror jag. För den färgen är liksom väldigt opak. En färg som jag nog inte har riktigt i min ägo. Den ser ut att vara ganska unik för mig. Den vill inte spridas riktigt om man jämför med den sidan. Så att den är väldigt liksom, och det är säkert det vita som gör det, att den blir väldigt tung. Jag får tillsätta liksom så att det drängs. Sen har vi en som heter Brown Truffle. Sepia. Sepia variant. Den vill inte heller. Och det brukar vara ju ganska överlag de här handgjorda färgerna. Att de sprider sig inte riktigt. De är inte lika pushande som andra färger är. Det ser ut och liksom, den blir väldigt vacker vått i vått måste jag säga. Alltså check på den. Väldigt, väldigt vackert. För den granulerar en hel del. Har vi Gloomy Blue. Och den ser ut också ha lite vitt eller någonting, något täckande. Det här ser ut lite grann som lavendel från Daniel Smith tror jag. Inte heller så pushande faktiskt, men tillsammans med en del vatten. Nu börjar det här pappret att böckla sig lite. Och till sist så har vi Peacock Blue. Här är vi längst ner. Och det är lite turkosaktigt. Men ändå ganska blå liksom. Den ser mindre grön ut för er än vad den är. Det känns som så. Nu ska jag se, jag har ju väldigt, väldigt koncentrerat. Men den där kan nog bli väldigt fin för att det ser ut att vara någonting blått också. Blått och grönt som, men ändå inte så där
Cascade Green som Daniel Smith har. Utan det här är lite mera liksom diskret, eller vad man ska säga. Men ja, jättefin. Så, då fick jag avbryta och det här är en helt annan dag då jag fortsätter. Men nu har de torkat och jag kan sätta in några bilder på hur det blev när det blev torrt. Det jag kan säga direkt är ju att den här Komorebi som var i testet, det är väldigt, väldigt lik den här som jag testade Dusk Yellow i. Nu är det ju mer pigment i den. Men det är, man kan se att det är troligtvis kanske samma pigment. Eller väldigt liknande i alla fall. För det blir precis den effekten. Då ska vi testa ut, för jag har faktiskt några färger sedan tidigare här från Hidden Color. Den här första gula heter Yellow Amber. Fin gul nyans. Den här roströda heter Cinnamon Rust. Liknar lite grann som Burnt Sienna. Den här mörka som liknar Indian Red, den heter Chocolate. Den här fina turkosa, den heter bara Turkos. Och den här fina blåa, den heter Ultramarine Light och den sprider sig fint. Så, nu ska vi testa att blanda och då tänkte jag börja med den här Dry Flower. Kan ta den här Peacock Blue. Så får vi någon grön. Någon ganska snygg dämpad grön. Vi kan ta den här, kanske går lättare. Yellow Amber. Och den här Peacock Blue. Mer, jag vill ha starkare. Vi tar mer Peacock och mer Amber. Där kanske vi ser den lite bättre. Gloomy Blue. Och Chocolate Brown. Får jag en härlig liksom osk lila grå färg. Vi ska se om det separerar ut sig vackert där sen. Och när vi har testat och gjort lite färgprov så gör jag en minimålning. Gör lite skog där bak och upptäcker då att det blir faktiskt som lite vitt, vilket jag utnyttjar, och ställer ett hus där. Tillsätter lite träd och lite grässtrån fram till och då får ju den anses vara klar. Bara för att liksom utmaningen så har jag tagit en jättegammal en som jag egentligen använde där jag skulle testa på akryl från Dale Rovney. Jag tar lite av den här Ultramarine Light här.
kanske skulle ha sprayat färgerna. Lite grann. Jag tar lite av den och så hade jag någon blandning här sen förut. Jag betar först. Det här kommer jag nu att måla vått i vått. Himmel med den här blandningen. Och jag kommer ta mer ultramarin också. För att det kommer ju att torka upp och bli svagare. Här kommer jag att ta Yellow Amber och Peacock Blue. För att göra en grön. Och göra de här träden som ska bli liksom diffus där i där bak. Jag använder Dry Flower och Yellow Amber för att göra förgrunden. Sen blandar jag i lite av olika färger här för att få en väldigt mörk, dämpad, fin grön färg som jag nu ska göra träden med. Jag visar det här första trädet liksom fullständigt och jag målar väldigt löst och ledigt här. Det här ska liksom inte vara några små detaljer utan det ska vara löst och ledigt och de andra träden kommer jag liksom att korta ner lite igen. Skuggan sen på marken gör jag framförallt av Ultramarine Light och Chocolate. Men även lite Brown Truffle som är den bruna. Här har jag klippt sen lite grann så att de andra träden plötsligt finns där. När jag gör nu marken med de här jordfärgerna som ingår. Lite brunt. Efter det så gör jag en mörk färg av Ultramarine Light, Brown Truffle och lite Chocolate. Och här gör jag nu ett träd som nu ska synas över, framför, mot oss ifrån liksom bakgrunden. Målar grenarna väldigt enkelt. Här liksom tänker jag inte något speciellt utan målar ut dem för jag ska ändå göra lite löv ovanpå av samma färg. Och gör lite extra grenar sen där jag tycker att det behövs. Tillsätter aningen mer blått för att göra den här skuggan på marken. Om man tittar nu så kan man tycka att trädet är lite platt och för att få den mer tredimensionell så tar jag och drar bort lite grann av färgen. Och då får man ju tänka på vilken sida kommer ljuset ifrån och vilken sida är skuggsidan. Och sen får jag anse att målningen, den här lilla sketchen, är klar. Så, vad kul att du var med mig idag när vi öppnade det här paketet och testade färgerna. Jag hoppas vi ses i fler filmer. Prenumerera gärna på kanalen. Tryck gärna på tumme upp-knappen och skriv gärna en kommentar så blir jag jätteglad. Ha en bra dag och så ses vi en annan gång. Hej då!